Hej allihopa! Nu tog vi tillbaks min video! Jag vet att det blir en extra video, men jag tänkte förbereda er att imorgon, om 2 dagar så kör vi Dogges fredagsshow. Första avsnittet kommer då på fredag, så ni inte glömmer det. För snart börjar Dogges fredagsshow. Show. Ja. Det var därför det blev lite extra video för att berätta om att det börjar om 2 dagar. Det ska bli fett kul att ladda upp den, så kommer om 2 dagar. Yes. Jag vet att det blir extra video, men det bara blir sådär. Ja, det här var inte en riktigt planerad video. Men den kommer, ja. Ja, då ses vi i Dogges fredagsshow. Nu på fredag. Gilla kommentera på det här. Ses vi på fredag i Dogges fredagsshow. Hej då!